Bara en video här för att förklara vad vi håller på med då. Wikidata har ju då x antal av olika kopplingar. Och det vi sitter och gör nu då, det är att vi försöker koppla ihop de runor vi har och skapa nya för de som finns i böcker, skannare hos litteraturbanken. Och resultatet av det blir ju då att vi skapar kartor med Wikidata-platsen som vi har hämtat från EWS runor eller andra ställen. Och att vi då även har så att vi kan sortera här ute på vilka böcker hos litteraturbanken som är av intresse. Så går vi och tittar på småländska runor så har vi de här platserna just nu. Och då kan vi gå in och titta på att den runa som heter SM111 har den här bilden kopplad till sig i Wikidata. Finns på sidan 247 i Smålands runskrifter. Och då har vi då också en egenskap för det så att vi kan hoppa ner här och så kommer vi hit. Går vi ner och tittar på själva stenen så är ju det ett objekt av nordisk runsten, runinskript. Vi har en eller flera bilder kopplade till den direkt här. Men vi har även då saker som vi har hämtat och kopplat ihop till litteraturbanken eller andra källor. Och då säger vi då alltså att det beskrivs av litteraturbanken av den här dokumentet här, eller boken 111 på den sidan. Och vi har det här RAR-numret och vi har det här samnordiska numret. Och det här har någon lagt in då Abbebot, kopplingen till det hela. Det intressanta är ju när vi kan börja köra, det finns API så vi kan köra frågor. Det vi gör nu också, det är att det här är ju Wikidata och Wikidata är strukturerad data. Men det här är en annan plats där bilder ligger som heter Wikimedia Commons. Och där har då bilderna ett eget Wikidata. Så att M351887826 finns här. Och går jag och tittar på JSON här så är det hur den metadatan beskrivs. Och då är den fysiska filen är den. Men vi har även då beskrivningar av P2093-4174 och så vidare. Förlåt. Och sen har vi väl också kanske något som heter 180 här. Ja. Och då är den, säger den, det här är det som kallas semantisk interoperabilitet. Att det som finns i den här sajten för bilder är samma objekt som heter i Wikidata 104-93594. Så det här betyder då att vi kan lägga upp bilder, koppla dem till ett Wikidata-objekt, Wikidata-objektet är kopplat till evighetsrunor. Evighetsrunor skulle då kunna gå och hämta ifrån Wikidata-världen. Så jag tror det var den här, va? Så här skulle vi då kunna göra så att vi säger att den är samma som Fagerstenen som ett Wikidata-objekt. Och vi kan också gå in och säga att om vi skulle ha otydlighet så kan vi gå in och markera var i bilden den här stenen finns. Nu måste man väl vara på min nivå och inte fatta det. Men vi zoomar ut här lite grann och ser att vi drar lite där. Så då kan man alltså identifiera saker och ting i stenen. Vi skulle kunna ha evighetsrunor som auktoritet. Det vill säga att vi hittar bilder, vi fotograferar bilder, vi säger vad det är för runor, vi säger vad det är för inskriptioner, vi säger vad det är för figurer. Vi får det bekräftat borta hos evighetsrunor, att de säger att det är samma runa, det är samma eller runsten och det är samma runa och så vidare. Vi har även, nu när vi gör det här, då betyder ju det att vi på bilden här ser då att det är Fagerängstenen och vi vet vad den har för position. Och det betyder att går vi och gör refresh på den här nu så ligger det i P2677 ligger i positionen. Och det vi har börjat titta på i Wiki eller vi de, i Wikicommons-världen är att hur ska vi kunna söka i bilder? Precis nu har jag förstått att evighetsrunor så kan man då söka på ett visst ord och få upp en karta när det här ordet användes. Man skulle ju även kunna tänka sökas i bilder där
vissa kombinationer ligger på övre delen av bilden eller undre delen av bilden och så vidare. Så att man börjar beskriva figurer och så vidare och så vidare. Va? Men här krävs det ju expertkunskap. Och det är inte jag. Men man kan ju se här att här ligger även upphovsrättsskyddet och så vidare i det. Licensen och dela lika. Så det är egentligen bara att hämta det hela. Jobbet att förstå vad det finns på bilden är redan gjort. Och det är samma som det som är i Wikidata. Och det som är i Wikidata är samma som det som finns i evighetsrunor. Då. Så själva, det snygga är ju faktiskt de som gjorde det här från början. Sen så kopplar man ihop resten. Va? Sen har vi då massa utmaningar nu. Då med, här har man då flera koordinater. Man har runstenar som har blivit fragment. Och som har försvunnit och återfunnits och försvunnit igen. Hur gör man det? Och det som jag tycker vore lite kul nu då, som jag tittar på. Det är hur ska vi... Preservation status är det som säger. Här säger vi att the inscription is lost. Men sanningen är då att fem fragment återfunna 1958 återvisvunna vid mitten av 1970-talet. Ska vi ha det i metadata? Och ska vi då börja hålla reda på bitarna? Vi har ju några sådana runor där delar bestått av hela det, flera delar. Någon del har försvunnit och sen dykt upp. Och det bör vi också ha i metadata som man kan jämföra med varandra. Och att det bör, man bör ha en diskussion så det funkar. Men var först den här diskussionen? Jag saknar den. Verktyg finns, vi kör på GitHub. Diskuterar vi som håller på nu med coronadata till exempel. Där är det väldigt enkelt att kommunicera med dem som kör. Så coronavaccinationsdata läser man in och där gör de så att de har enorma problem med myndigheterna. Som svenska myndigheter. De svenska myndigheterna rapporterar på en webbsida. Men då går man in och läser den för hand eller vad man nu gör. Den datan ligger här. Och sen så lägger de in det som data här. Alltså de gör inte maskinläsbart, vilket är helt galet. Så de lägger in det hela. Vill man ha en diskussion med de här människorna här borta så är det bara att skapa en issue. Så jag har haft diskussioner. Nu ska vi se om jag kan söka ut det. Puff. Här gör vi. Vi tar bort. Så. 533 closed. Och det här skulle funka perfekt att köra, va? Så här har jag gått in och sagt någonting om Sverige, att det kom. Och då säger han... Ja, jag gjorde en push här med information som vi hittar, för det dök upp för 25 dagar sedan. Då. Och de hade då skapat några egna rutiner, så då var det bara... ner på det. Men det verktyget här funkar ju fantastiskt bra, va? Så här kan man gå och titta på det jag la in var väl den raden då. Och det var väl på Sverigefilen då, som är den här. Och då är det Sverigefilen med en viss version, tror jag. Så, och då kan man väl gå till senaste master. Och där kan man se vad Sverige är. Och sen kan man gå in och titta på hur de har gjort. Så det skulle kunna gå att jobba ihop på ett enormt snyggt sätt, va? Och den här filen har då ändrats de här gångerna, va? Så Sverige levererar ju enormt lite data nu. Och det här skulle man ju kunna tänka sig ha även för runor. Sen är ju frågan hur många är det som är aktiva och hur många som jobbar, men... Får man upp lite fart på det här så tar det ju noll sekunder och det blir inget hålla på och strula på Twitter eller Facebook. Det har ju visat sig, det funkar ju inte, va. Så en diskussion så att vi kan använda det hela. Så det jag försöker hoppas nu göra, det är att vi kommer att markera upp ungefär 4-5 tusen runor, bilder på runor. Så det har vi här, va.
Och sen kommer de, det här är ett ganska nytt projekt. Och så det jag visar det här är ju att vi har då kopplingen till litteraturbanken. Och där ligger vi på idag, så ligger vi på 1100. Vi ska upp i 2400. Det är de böcker de har skannat in. Och det ligger i den här grejen. Och så de har skannat in de böckerna. Så vi har till exempel då lite kul här, tror jag. Någon äldre bok. Nu kanske den fanns med där. Jag ska titta här då. Där, den från 1600. Där har vi den. Den. Så då kan man se hur det skrevs i böckerna från 1680. Och det intressanta här är då att den här hette då Hillershögs runa. Ska vi se om vi kan få Uppland. Där kommer någonting, va? Och då kommer vi till hur den ser ut här, va? Och det intressanta här då är att i den här boken då, som är från, ja, vad det kan vara, 1950-40, så refererar ju de på sitt sätt. Det var ju inte länkad data då, men här står det Gihard och Färgstuna Rune nummer 14. Och det där var inte nummer 14, så den var där. Ja. Men det kanske är där också. Ja. Så det, eller så tittar jag på fel runa. Så det är det som är det intressanta då, att knyta ihop litteraturbanken med det här och det andra, va. Mycket intressant, tycker jag. Ja, så funkar det. Och det som görs då är att man skriver här nere då att litteraturbanken är källa. Här var det nummer 14, ja. Har du rätt det då? Ja, jag klickar nog på fel. Så då finns den i litteraturbanken dels i runskrift, det första del, på sidan 42 på den. Och det här är ju också maskinläsbart, så det kan ju alla läsa. Och vi har en referens då till evighetsrunor här, va. Så det skulle ju också kunna kopplas ihop. För tittar man här nere så är det ibland lite knakigt med bilder och referenser. Och här är det liksom väldigt primitivt. När man går ut och söker, så pekar man på hela boken. Och inte på de böckerna heller, va. Så det känns som att alla vinner på att vi kan jobba ihop och dela data. Om man nu är intresserad av att få det här att rulla på snabbare framåt. Det vi gör här då, det är ju att vi har en bild. Och som jag har sagt, tror jag, på annat ställe är ju då att går vi och tittar på den bilden, så är en bild ligger då i Wikidata-världen. Och den bilden kommer då från Wikicommons. Och då kan vi gå ut och säga, jag vill ha reda på allting som har med Wikicommons att göra, som avbildar den här. Och då var det bara den här bilden. Vänta, nu ska vi gå ner. Så den här bilden här har då kopplat i sitt metadata att den har som motiv Wikidata-objektet 20Q107108. Och som jag sa i början av den här videon, så är all den data maskinläsbart. Det finns Sparkle som man kan göra sökningar. Problemet idag är att det här sker en gång i veckan, laddar man om allting. Men det är väl ganska. Så det här M-numret pekar om till den här bilden. Det där M-numret med ett JSON ger oss en maskinläsbar grej. Och där står det då tydligt att det här är ett Wikidata-objekt med ett Q-nummer. Som man kan göra. Och då kunde man ju också då göra på det här objektet att man går och markerar i bilden var någonstans man skulle vilja att det här objektet finns, eller skulle vilja vad man uppfattar att det finns. Och där tror jag då att de som rymdforskare skulle kunna säga att vi är intresserade av det och det och det. Så finns det bilder på framsidan av en runsten som visar det och det, hur den är huggen eller någonting, så blir det spännande. Så nu har vi fått in att den här bilden har en runsten och att den finns på den positionen. Och sen så om vi går och gör fresh på den här sidan, så ligger det även i metadata här och kan hämtas direkt, va.
Och det jag skulle vilja se här är att man kopplar tillbaka till evighetsruder så att vi ser att den här stenen, samma bild av den här stenen finns hos evighetsruner. Och där har man identifierat det med vilken runa man har gjort och så vidare. Då skulle vi kunna hitta fel snabbare. Och man kan ju också börja jobba, jag har gjort med kyrkogårdar och så vidare. Du kan ju enormt mycket enklare kunna ställa frågor om vilka stenar i min närhet som finns nu är inte fotograferade. Som inte fotograferade från baksidan, som inte är fotograferade den och den delen eller någonting och så vidare. Så det finns mycket spännande att göra, men det måste ju till en dialog.